Hej allihopa! Den här gången recenserar vi Masterpiece Optimus Prime, Transformersens egen fader. Många av er förknipar säkert Transformers med just denna karaktär, Optimus Prime. Det här var nämligen den modellen jag såg först av alla leksaksmodeller, dock generation 1. För på den tiden fanns inte Masterpiece. Men, som sagt, han är väldigt, väldigt lik sin generation 1-karaktär. Och lite finare detaljerad. Och har precis som en lastbil samma rörelse. Bra rullning, fint detaljerad. Är det något som skiljer den här mot för vanliga? Ja, dock det här med smokestacken. De här måste man köpa löst eftersom att de ofta är avsågade på grund av säkerhetsrisken. Så att en $10 eller så för att få de här långa versionen. Jag tror det är på japanska Masterpiece Prime man också får dem med, men för säkerhets skull så kan man skaffa smokestack. Ja. Till trailern då till att börja med. Det här är inte en öppningsbara trailern. Det finns en trailer man kan öppna upp och få den där klassiska basen som man hade Prime. Men den är på tok för dyr enligt mig och svår att hitta. Det är därför det finns ett hål här. Hålet här är till för att man ska kunna fälla upp kanontornet och sen stänga ihop trailern så man får en kanontorn här. Men alltså, den här trailern duger gott och väl. Kostar ändå sin slant. Men vad vore Optimus Prime utan sin släpvagn? Men trailern går att öppna upp. Och man rymmer två alternatorsmodeller här i. Dock så måste man ha att den ena alternatorsmodellen är mindre än den andra. För att rymma bägge två. Som till exempel Hound och Smokescreen. Eller Jazz och Hound. Ja, vilket som. Det finns en ramp här inne som gör att den lätt kommer in bilen. Här i. Även en form av ramp som gör att bilen låses fast så att den får inte iväg och håller på och guppar så mycket, utan den sitter säkert här inne. Och om man nu inte vill ha trailern påkopplad hela tiden, så har man ett stöd man stoppar på här som gör att trailern kan stå sig själv. Det är också så här man får trailern om man köper den separat. För att i det här fallet är ju det här... Det är precis som vilken Masterpiece Prime som helst. Det är bara små detaljer som skiljer dem åt. Men den kommer i alla fall utan släpvagn. Så därav är den skaffat separat. Prime då? Ja, han har precis som han. Har en fjädring. Och... Ja, lyserna funkar inte. Det är ingenting där, utan det ser bara ut som de kan lysa. Fint detaljerade glasrutor. Även här har de gjort så att det ska se ut som en hyttdörr här. Och det är även gjort baklysen. Jag tror det ska vara en reggplåt här bak, om jag inte misstar mig. Då får man märke. Så här. Tyvärr har jag inte G1 Prime, så jag kan tyvärr inte visa förvandlingen och jämförelsen på den, men jag har däremot VST Prime. Det här är världens minsta Optimus Prime i G1-storlek. Förvandlingen på den är precis likadan som på G1-an, bortsett från vissa saker. Som sagt, man tar tag så här. Fäller ut armarna. Bara lite så här, snabbt. Så. Och vikar upp huvudet. Och sen är den klar. Det som skiljer den här jämfört med G1 Prime är att G1 Prime hade att man var tvungen att sova på händerna i efterhand. Och man hade lite bättre rörelse. Samt att hela det här partiet gick att öppna på G1. Men annars är förvandlingen väldigt lik. Eftersom att den här är baserad på G1. Förvandlingen på den här då. Den är väldigt lik G1. Bortsett från vissa modifikationer. Det som
skiljer är att man har valt att göra lite invecklad väg. Men ändå, en av de lättaste Masterpiece-modellerna. Man fäller in de här grejerna jag håller på med just nu. Man kan ta tag i vilken ordning man vill egentligen. Men här kan man fälla upp de här fötterna. De här luckorna här alltså. Vrider fötterna runt. Vrider även den likadant. Så här. Och sen tar man tag i de här blåa grejerna här. Och fäller ut dem. Fäller in så här för att forma hälar. Eller forma fötter snarare. Ja. Sen tar man tag och slita på benen. Fäller in ankringspunkten där. Sen en knepig bit som många inte riktigt har fattat. Det är de här. Bensintankarna här. Man tar tag i dem, trycker dem neråt och skjuter framåt. Man trycker och skjuter dem framåt samtidigt för att förlänga benen. Det är jobbigare att få dem tillbaka än att få dem utåt. Bara något att tänka på, att man ska trycka dem neråt och framåt för att få ut dem. Så då har vi benen gjorda. Då öppnar vi upp här. Där normalt sett hans matrix ska sitta. Här har man även ett säte som man fäller ner. Sen tar man tag i kofångaren här. Fäller den uppåt. Vrider den där runtåt. Och trycker den inåt. Ja, här har vi den. Sitter här under i biläget. Hans matrix. Sen fäller vi ner dem här. Det är lite pyssel med den här gubben. Kan vi fälla ut armarna. Sådär. Sen så kan ta vilken ordning man vill. Kan ta och fälla upp hans huvud. Man viker upp här bak i en lucka där. Så kommer huvudet upp. Det klassiska prime-huvudet. Fäller man in den här åt. Så här. Som jag nyss gjorde. Sen tar man de här grejerna. Hjulen. Ta tag i hjulen. Vrider dem runt. Kan vänta med det förresten. Man fäller först ner den här. En slags grill. Så. Sen ska vi se. Så fäller man om dem så här. De här ska, ja, den här vägen. Viker upp dem så här. Gäller att ha armarna linade utåt. Annars kommer den att låsa sig. Så här. Ska närma sig mitten. Sakta men säkert. Viss försiktighet. Så här. Sen linar man upp den så. Den ska inåt. Efter lite pyssel. De här bitarna här bak i. Fäller man ihop så här. Det kan vara lite små krångligt att få ihop här, men det löser sig. Han är väldigt solid och stark. Så. Sen är det ju här då förstås. Fäller man in den här grillen. Har vi fått Optimus Primes klassiska mage. Sen har vi här under luckor man ska fälla upp. För att få ut hans händer. Så vi slipper stoppa på några händer som på G1. Man tar tag i luckan när man har fällt ut den. Trycker den utåt. Fäller ner luckan. Så är man likadant på andra sidan också. Tar tag. Fäller ut handen. Sen, för att få honom att se vettig ut. Så vrider man bara han så här. Och nu har vi Optimus Prime som ni alla känner igen. Ganska enkel ändå, va? Som sagt, hans rörelse är precis de som det han är. En masterpiece-rörelse. Fingrarna kan röra sig individuellt. Han kan peka finger om han vill. Inte för att jag förstår varför han ska göra det, men han kan ju vara sur på någon av autobotarna. Så det